Hej och välkomna till en Let's Play med Megamannen. Jag får starta en ny eftersom allting försvann från min tidigare Minecraft eftersom jag köpte det. Ja, Megamannen 2 och så fusk av bonuskista av bad. Så det är jättebra. Jag vet inte hur långt jag kommer att spela, men eller hur långa avsnitten blir. Men efter att jag hade köpt Minecraft så blev det väl. Oj. Jag är väldigt. Det var ett bra tag sedan jag spelade Minecraft så att. Så jag typ köpte det. Jag har mest spelat och Techit och Feverbeast. Eftersom det är roligare. Jag kommer inte göra något så här jätteavancerat hus direkt, utan jag kör på vanligt hus så att säga. Ska vi se, gör en sån där rolig sak. Så mitt texture pack är 90 GQ, så får vi hitta mat med en gång. Jag trycker jämt på fel knapp. Jag har liksom inget ljus här i mitt hem så att allting blir bara skit. Gör det lite. Nej, jag ska göra en. Så. Då. Så, och ett svärd måste jag. Typ en pickaxe. Alltså just nu gör jag en yxa. Ska vi göra en pickaxe. Så. Hugga sönder den. Så. Mer träd. Träd måste man ha. Måste, men träd är väldigt bra på i början. Så. Och var är de små nötterna? Jag behöver ett tre får. Så, tack för den. Och här var det får du att prata om. Och tack. Mat ska det aldrig. Vad är det som går i fårskalle? Det var nog ett väldigt bra ställe att börja på. Jag kan inte prata om det. Det var ett väldigt bra ställe att börja på tycker jag. Här har vi liksom mat och vi har silkväv. Vi har lite sten. Jag vet nu inte hur ofta jag kommer lägga ut varje avsnitt och eller hur långa de kommer bli, utan det får jag har det bästa internetet, så det tar ett tag för mig att ladda upp ett avsnitt. Täppa igen det här hålet här kanske någon tid. Så.
hoppas att det försvinner i det. Det gör det. Lite kol behöver det. Tänkte det först, men ja, känner att det kanske är lite onödigt. Det kan bli väldigt farligt. Och där kom ljudet för. Vänta, jag ska bara om ljudet drar ner ljudet så. Okej, vi kör på lätt, för jag är väldigt dålig på och slåss i Minecraft. Så att jag kör den traditionella. Ska vi göra så. Nu kan vi hugga lite järn. Jag behöver ingen ros. Jaha, fick jag den ändå. Jag får lite silver här så kanske det går bra. Klockan är nu 1:54 på morgonen. Eller natten. Vad man nu vill säga. Så. Det är silver där som. Aldrig får nog av silver så det är nyttigt. Med järn eller vad 17 nu. Oh, jäklar vad mycket. Okej. Då gör vi så här. Och en vi ska även göra en säng. Så. Jag hugga sönder den. Den ska vi ta med oss. Och nu hade jag planer på att och typ börja bli natt eller? Ja, snart. Typ jag att vi gör ett hus. Typ här. Någonstans. Så att, men nu så har det gått över tiden så att vi ses i nästa avsnitt så. Ha det bra. Hej då.